Hemgjorda chokladbars. Perfekt att ha med sig på språng om man blir hungrig. Efter jul och nyår så brukar jag ha mycket nötter och torkad frukt och sådär som skräpar i skåpen. Och då brukar jag göra skafferirens med müslibars. Ju bättre kvalitet du har på chokladen, ju godare chokladbars får du. Jag smälter min choklad i vattenbad. För om jag smälter den i mikron, då finns det en risk att jag bränner den. Men här har jag full kontroll. Så jag fyller en kastrull med vatten. Och sen så ställer jag en värmetålig skål på där jag lägger chokladen. Och så smälter den av värmen från vattenångan. Och nu kan man se här att det börjar smälta lite. Chokladen fungerar som själva limmet i mina chokladbars. Det som limmar ihop nötterna och den torkade frukten. Man kan däremot välja hur mycket eller hur lite choklad man vill ha. Men det finns ju vissa forskare som menar att det är nyttigt med choklad, så ha gärna lite extra. Jag har lite kokosolja i mina chokladbars. Dels för att det är väldigt gott med den här kokossmaken. Men också för att det hjälper till med konsistensen så att den blir lite mjukare att tugga igenom. Jag passar alltid på att smaka lite eftersom smält varm choklad är väldigt gott. Låt skafferiet inspirera dig till vad du ska ha i dina chokladbars. Det finns inga regler. Det kan vara lite överbliven müsli, olika typer av nötter och torkad frukt. Torkade tranbär, pumpakärnor, solroskärnor, hasselnötter, russin, sesamfrön. Jag har torkade aprikoser i, och har du lite sån här större frukt så klipp den i lite mindre bitar. Sist men inte minst lite jordnötter, och då har jag saltade jordnötter, och det är väldigt gott för då får man en liten kontrast i smakerna. För att det ska bli bars så behöver det ju ligga i en form och stelna. Och då har jag den här formen som jag kommer klä med bakplåtspapper. Och för att det ska vara lätt att jobba med bakplåtspappret så knäcklar jag ihop det först. Om jag häller chokladsmeten rakt ner här, då får jag ganska tunna bars som lätt går sönder i väskan. Jag vill lite tjockare, knubbigare bars som håller ihop bra. Därför kommer jag lägga ett paket mjöl här på ena sidan som gör att vi får liksom lite bättre plats här på ena kanten. Bara platta till och sen ställa in i kylskåpet. Nu är den här stelnat och är perfekt att skära upp i bars. Vem blir inte glad av att få en sån här i skidspåret? Receptet det hittar ni på jessicafrey.se och den här bilden den hittar ni på min Instagram.